Hej och välkomna till lektion 6. Lektion 6. Vad gör de? Vad gjorde de? Vad ska de göra? Vad gör de? Nutid. Vad gjorde de? Dåtid. Eller preteritum. Nutid, presens. Vad ska de göra? Det är framtid. Futurum. Framtid. Vad gör hon? Hon lyssnar. Presens, lyssnar. Lyssnade. Ska lyssna. Hon ska lyssna. Vad gör han? Han springer. Presens springer. Sprang. Förut. Dåtid. Han sprang. Han ska springa. Han ska springa. Vad gör han? Han städar. Städar. Städade. Ska städa. Vad gör de? Vad gör de? De ler. Ler. Vad gjorde de? De log. Log. Vad ska de göra? De ska le. Ler. Log. Ska le. Vad gör han? Röker. Han röker. Vad gjorde han? Rökte. Rökte. Vad ska han göra? Han ska röka. Ska röka. Ska röka. Vad gör han? Han betalar. Betalar. Vad gjorde han? Betalade. Han betalade. Vad ska han göra? Han ska betala. Ska betala. Vad gör hon? Hon kör bil. Kör. Vad gjorde hon? Hon körde. Hon ska köra. Kör. Körde. Ska köra. Vad gör han? Simmar. Vad gjorde han? Simmade. Han ska simma. Simmar.
simmade, ska simma. Vad gör de? De dansar. Dansar. De dansade. De dansade. De ska dansa. Ska dansa. Vad gör han? Han diskar. Diskar. Han diskade. Igår till exempel. Han diskade igår. Han ska diska imorgon. Han ska diska. Diskar. Diskade. Ska diska. Lycka till med din svenska. Vi ses i nästa video. Hej då! Ha det så bra!